Så, då tittar vi på Sonjas hund här. och Jag ska ta och räkna ut hur mycket hunden vägde som nyfödd. Jag börjar med ett antagande. Antag att hunden vägde X gram som nyfödd. Sådär. Så då tar jag den här, den här vikten som nyfödd, x och multiplicerar med förändringsfaktorn som, som motsvarar en ökning med 80 Och En ökning med 80 den kan jag antingen ta i huvudet eller så skriver jag så här. 100 plus 80 är lika med 180 Förändringsfaktorn blir då 1,80. Så förändringsfaktorn 1,80 här. Och Det här tillsammans blir 810. Så Jag tar och dividerar här med 1,8 på båda sidor. Så får jag att hundens födelsevikt var då 810 gram dividerat med 1,8. 810 dividerat med 1,8. Och Då får jag 450. Så svar. Hunden vägde 450 gram som nyfödd.